I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Välkomna ni som är här, men också välkomna ni som är där, var helst ni än är, och följa denna välkomsthögtid där vi firar mässa. Vi firar mässa och vi har högtid därför att stiftet tar emot två nya församlingspedagoger, Agneta och Therese, och fyra kyrkomusiker, Linus, Love, Samuel och Elina. Hoppas att du som inte är på plats här i domkyrkan ändå känner att du är med, för Guds ande sträcker sig långt utanför de här väggarna i domkyrkan. Det är ju särskilt att vara och fira och leda gudstjänst på det här sättet. Men det är också fint att vi faktiskt får mötas idag på denna högtidsdag. Och jag ser att ni har skaffat er en agenda och det finns också en psalmbok och vi följer detta. Det enda som är kanske lite annorlunda, det är att vi i domkyrkan just nu, när vi kommer till själva nattvardsfirandet, bara delar ut bröd. Vi kommer praktiskt göra så att vi använder altarringen och man kan stå eller falla på knä. Man kommer fram och när man har tagit emot bröd så går man och sätter sig och så håller vi de avstånd som vi känner oss bekväma med och så visar vi respekt för varandra i det. Men nu firar vi gudstjänst. Och vi påminner oss om att Gud är god och möter oss med barmhärtighet. Gud söker oss när vi är på väg bort. Och Gud vill upprätta oss när vi förminskar våra liv. Här och nu så får vi ge ord åt det som vi har brustit i för att ta emot den där friheten från skuld och skam och synd som vi just sjöng om och som är evangeliet som vi också har att bära vidare. Låt oss be tillsammans. Gud, jag är delaktig i världens synd och bekänner nu inför dig den synd jag bär ansvar för. Förlåt mig i Jesu Kristi namn. Och till dig som ber om dina synders förlåtelse säger jag på Jesu Kristi uppdrag, du är förlåten i Faderns och Sonens och den helige Andes namn. O Gud, tack för att allt ryms i din kärlek. För att du på nytt ger liv och mod att växa och låter din barmhärtighet bo i oss. I Jesu namn. Amen. Jag läser ur Matteus evangeliets 28 kapitel. De 11 lärjungarna begav sig till Galileen, till det berg dit Jesus hade befallt dem att gå. När de fick se honom där föll de ner och hyllade honom, men några tvivlade. Då gick Jesus fram till dem och talade till dem. Åt mig har getts all makt i himmelen och på jorden. Gå därför ut och gör alla folk till lärjungar. Döp dem i Faderns, i Sonens och den helige Andens namn. Och lär dem att hålla alla de bud som jag har gett er. Och jag är med er alla dagar till tidens slut. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus.
Den här våren liknar inget som jag har varit med om i varje fall. Det mesta har ställts på ända. Och gång på gång så har jag fått frågan, vad gör vi nu? Nu när vi inte längre kan fylla domkyrkan eller någon annan kyrka till bredden. När inte alla kan vara på plats. Ja, hur gör vi då? Och vad gör vi då? Pandemin har gett oss frågor om vad som är viktigt att göra i livet. De har ställt frågor som har liksom spetsat till saker. Så vid sidan av den där tragedin som vi står mitt i, med alla de där människorna som dör, alla som är sjuka, så tänker jag att det ändå finns någonting att lära i det som vi är mitt i just nu. Lärdomar på alla nivåer, i våra egna liv, i samhället och i kyrkan. Vi har precis fått höra en text som ju just handlar om kyrkans vad och hur. De flesta av oss känner igen det som dopbefallningen eller missionsbefallningen. Det är välkända ord som säger någonting om vad som är kyrkans uppdrag eller hur. Det är ju själva slutackordet, det allra sista som står i Matteusevangeliet som du just läste. Men skiljetecknet där på slutet av det där evangeliet är ju knappast en punkt utan ett kommatecken. Riktningen är framåt, gå ut. Lämna nu Galileen och gå vidare. Vi har fått del av början på en historia som sträcker sig till tidens slut. Och i den där rörelsen från Galileen
och till domkyrkan idag och till tidens slut, så är vi inneslutna. Och det är också vi som har fått stafettpinnen att bära evangeliet vidare. Det är vi som ska bryta upp och gå ut i tro på det där löftet som du läste så fint om. Att Gud faktiskt är närvarande med oss alla dagar till tidens slut. Jag valde den där texten, den kom ju från söndagen, det var inte tredje årgången utan andra årgångens evangelietext. Och jag tycker att den passar så väl på en sån här högtidsdag. När vi får ta emot er med stor tacksamhet och med stor förväntan. Vi får uttrycka glädje över att ni på ett särskilt sätt tar er an uppgiften att nu med nyvunnen kunskap sluta er an till den där rörelsen från Galileen och framåt. Att räcka evangeliet till de människor som ni kommer möta i er tjänst. Det är ju inte de där första stapplande stegen på trons väg som ni har att vandra. Ni känner vägen. Och så samtidigt så är den ju såklart okänd. Ingen enda av oss vet vad som händer imorgon. Frågan om hur vi för evangeliet vidare. Hur vi lever trons liv. Vad gör vi nu? Den frågan är ju evig. Det är ju inte så att den där pandemin har liksom uppfunnit nya frågor. Men jag tänker ibland att det som har hänt med oss när saker går väldigt fort, det är att det liksom spetsas till. På allvar måste vi fundera på, vad är kyrkans uppdrag? Vad är det viktigaste av allt det vi gör som vi faktiskt måste fortsätta att göra? Och ikväll är det som sagt högtid och fest. Och glädjen har jag redan gett uttryck för. Men till högtiden så finns också allvaret. Och det kanske också behöver sägas, tänker jag. När man går där med ett nyvunnet examensbevis så ska man vara stolt och glad. Men med den där kunskapen så följer det också ansvar. Eller hur? Med kunskap följer det ansvar. Och nu om någonsin så behöver vår kyrka kloka medarbetare som tar ansvar och som på djupet ställer sig frågan, vad är kyrkans viktigaste uppdrag? Vad kan jag med den person jag är bidra med? Och som också inte bara reflekterar för egen del utan också bjuder in alla oss andra i den där frågan. Vad är kyrkans uppdrag och hur gör vi det på allra bästa sätt? Fantastiskt att få vara här och säga välkommen till er. Och jag önskar er verkligen frimodighet i det här uppdraget. För det behöver också vår kyrka i denna tid. Vi behöver frimodighet att prova nya saker. Jag har aldrig lärt mig så mycket om digital teknik som den här våren. Jag trodde aldrig att jag skulle kunna lära mig så mycket. Det är fantastiskt att inse vad mycket man kan lära sig om man måste. Så våga prova, tänker jag. Någonting annat som jag tror att vår kyrka har lärt sig den här våren, det är att man kan sluta att göra saker. Vi brukar säga det, vi måste sluta, men det är svårt. Den här våren har vi fått träna på att sluta och göra saker. För ska vi göra nya saker, då måste vi också lägga annat åt sidan. Kanske är det också något av det som vi ska ta med oss vidare. Så frimodighet, vänner. Frimodighet som har sin grund i det där löftet om Guds närvaro. Men också frimodighet som är grundad på hela dopets liksom fundament, nåden. Frimodighet på nådens grund. Kyrkans liv har genom sekler kantats av många grusade förhoppningar
och vingliga projekt som inte alls blev så som människor hade tänkt sig. Men tänk, det där har inte hindrat Guds ande från att skapa nytt. Det har inte hindrat Guds ande för att svepa över världen och genom tiden. För hade inte Gud själv tagit och drivit det här projektet kyrka, så hade vi inte suttit här idag. Jag har ett valspråk. Vår Gud bär sår. Vår Gud bär sår. Det är mitt valspråk och det är min tro. Och för mig betyder det att Gud bär sår. Inte bara andras skavanker och problem, utan också dina och mina. Och den insikten, den är också grunden för frimodigheten. Att våga misslyckas och ändå gå vidare. Lita på att Guds löfte bär och att just du som är nyexaminerad, men också alla vi andra, har viktiga bidrag att ge till den här världen. Att dela evangeliet. Att stärka livsmodet i en rätt svår och knepig tid. Så låt oss göra det tillsammans. Gud, tack för din omsorg om skapelsen. Tack Gud för din omsorg om oss alla och de miljöer vi verkar i. Tack Gud för att du älskar oss och vill använda oss. Inte för vad vi har presterat eller gjort, utan just för att vi är. Gud, du kallar oss att vara medarbetare i ditt rike. Gud, du vill använda oss
och göra denna världen mer kärleksfull, mer upprättande. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi tackar för denna världen och allt vad den innehåller. För alla glada skratt, för alla goda möten, för hela den vackra natur som omger oss med spirande liv. Men vi vet också att allt inte är livfullt. Vi ber för den situation som vi lever i denna förändrade tid. Vi ber för dem som på olika sätt drabbats av covid-19 och för dem som arbetar med att lindra pandemins effekter. Vi ber för dem av oss som lever i ensamhet och utanförskap. Vi ber för dem av oss som lever i rädsla och hunger. Vi ber, använd oss Gud och hjälp oss att hjälpa varandra. Att räcka ut en hand att hålla i när ensamhet råder. Att ge ett leende där rädslan har tagit över. Att visa varandra kärlek. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Idag ber vi särskilt för de nyutbildade kyrkomusiker och församlingspedagoger som kommer att verka i församlingar här i Göteborgs stift. Vi ber för församlingspedagogerna Agneta Lindström och Therese Lagerhäll. Tack Gud att du kallar dem som medarbetare och församlingspedagoger i din kyrka här i Göteborgs stift. Låt dem bli till inspiration och glädje bland människor de möter i de församlingar där de arbetar i. Låt det med hjälp av kreativitet, närvaro, inspiration och ett öppet sinne hjälpa andra att utforska och växa i tro och liv. Vi ber för kyrkomusikerna Elina Bomström, Linus Landgren, Love Pettersson och Samuel Björkman. Tack Gud att du kallar dem som medarbetare och kyrkomusiker i din kyrka här i Göteborgs stift. Låt dem bli till inspiration och glädje bland människor de möter i församlingarna som de arbetar i. Låt dem med hjälp av kreativitet, musik, närvaro och ett öppet sinne utveckla, inspirera och skapa lust hos människor till växande i tro och liv. Tack Gud att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi ber för oss alla. Ge oss öppna hjärtan, öppna öron och öppna ögon till att se varandra och se oss själva. Var oss nära och använd oss i din skapelse till att vara stöd och glädje för många i vårt uppdrag att göra denna världen till en lite bättre plats att vara i. Amen.
Kristus, vår Herre, han är det levande brödet som kommit ner från himmelen för att ge världen liv. Den som kommer till honom skall aldrig hungra, och den som tror på honom skall aldrig någonsin törsta. Därför vill vi med dina trogna i alla tider och med hela den himmelska härskåren prisa ditt namn och tillbedjande sjunga. Jag välsignar det du, allt levandes skapare. Välsignar det du, Herre över rymd och tid. Välsignar det du, alltings ursprung och mål. Du är som en fader och en moder för oss. Du har kallat oss att vara dina medarbetare. Välsignar det du. Vi tackar dig för Jesus Kristus som du har sänt att tjäna och ge liv. Att förkunna frihet för de fångna och ge ditt rike till dem som hoppas på dig. Han levde vårt liv och dog vår död. I sin härlighet hos dig ber han alltid för oss och kommer åter för att döma levande och döda. Den dag du bestämt. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lärjungarna och sa: tag och ät. Detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade och gav åt lärjungarna och sa: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Stort är trons mysterium. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi. Till dess du kommer åter i härlighet. Ja, Gud, sänd din ande över oss och dessa gåvor och låt oss som får del av hans kropp och blod bli människor som hungrar och törstar efter rättfärdighet. Ge denna värld som vi älskar ett nytt ansikte med rättvisa och fred överallt. Skänk oss genom Jesu Kristi kraft den fred vi inte själva kan skapa. Han är din son här i vår mitt, den nya människan, vår framtid och vårt hopp. Genom honom välsignar vi dig. I din helige ande vill vi prisa ditt namn, idag och alla dagar, från evighet till evighet. Amen. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma.
Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter är en delaktighet av Kristi kropp. Så en enda kropp, till alla får vi del av ett och samma. Herrens frid vare med er. Kom, för nu är allt tillrätt. Kristi kropp för dig utgiven.
Kristi kropp för dig utgiven. Kristi kropp för dig utgiven. Kristi kropp för dig utgiven. Kristi blod för oss utgjutet. Vi har tagit emot vår Herre Jesus Kristus. Han skall bevara oss till evigt liv. Amen. Vi tackar och ber. Vi tackar dig Jesus som har kommit till oss och gett dig åt oss. Vi har tagit emot dig, och du är oss närmare än vårt eget hjärta. Nu ber vi, stanna kvar i oss, så att vi alltid kan vara med dig och bli som du. Amen.
Ja, men då så är det dags för er att komma fram. Och det är väl också dags för oss att säga varmt tack för en tapper, välsjungande kör. Och vid min sida här så står Marie Svensson, som är den som är rekryteringsansvarig för pedagoger, och Ulrika Lasson Melin som är rekryteringsansvarig för kyrkomusiker. Ni gör ju ett fantastiskt arbete genom att följa studenter, så ni ska också ha ett stort tack för det som ni har gjort. Och vilket resultat, vänner. Helt magiskt, eller hur? Ska vi göra så att vi börjar med pedagogerna? Agneta. Du får komma fram här, för att vi har en kamera som vi också måste relatera till. Men stort tack och lycka till. Tack så mycket. Och så har vi Therese. Och tack för att du också ställer dig i tjänst i Göteborgs stift. Och lycka till framöver. Den Loves, de är namnade de här. Då får vi vända på, ska vi stå på det hållet. Så, Love, en musikvolym. Tack för att du ställer dig till tjänst i Göteborgs stift. Och Linus Landgren, han har gått över gränsen till Skara stift, men vi har ju en lång relation, så det är ju fantastiskt roligt att vara här med dig, Linus. Lycka till i framtiden. Och Samuel. Säger vi tack och välkommen till dig också. Göteborgs stift. Och Elina, det är ganska tunga böcker ni väljer ut, eller hur? Så, tack och välkommen och lycka till framöver. Ja, det var den gudstjänsten som vi fick fira tillsammans. Och då så har jag att be ni ställer er upp om ni har möjlighet och tar emot Guds välsignelse. Herren välsigne er och bevare er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Ja, låt oss gå i frid i vår Herres Jesu Kristi namn.